Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Då är vi tillbaka med Studio Örebro och vi har fått ett fint besök här nere i studion utav artisterna Mattias Elof Elofsson och Oscar Beni Chilenius. Varmt välkomna hit! Tack så mycket! Tack. Kul att ha er här! Jag tänkte vi skulle börja snacka lite hockey. Till att börja med. Vad säger ni om den första perioden? Det ser bra ut, måste man säga. Det ser väldigt bra ut, va? Och det är kul att det är en intensiv match. Och lördagskväll brukar också bidra lite på läktaren. Sådär. Det brukar bli lite bättre drag. Ja, men det kan jag tänka mig. Jag tycker det låter som att det är riktigt bra stämning, faktiskt. Ja, vi har suttit och sjunkit med lite, faktiskt. Ja, sjunkit och klappat och hoppat. Ja, ja, härligt. Lördagen, den 4 februari, tävlar ni. För första gången i Melodifestivalen och när ni ställer upp med ett bidrag Raggen går i första deltävlingen som går av stapeln i Göteborg. Hur känns det? Nervöst. Ja, det är klart det är nervöst. Men det känns också jätteroligt och ett väldigt stort forum att få synas i. Det är kul. Är det verkligen? Är det det största ni har gjort? Det får man säga. Alltså det är ju Sveriges största tv-produktion och typ största spelning också. Så det är klart det ska vara nervöst. Så är det. Ja, men det förstår jag. Berätta lite om den här låten ni ska tävla med då. Raggen går. Raggen ja, vi får inte går. Säga så mycket så du får sköta snacket nu, Benny. Jag är rädd för att säga fel. Nej, men det är en låt som vi fick tips om att så här, ja, men ändra texten. Den här kommer de aldrig acceptera ifrån skivbolag och folk i Stockholm. Så där. Men vi skickade in den ändå. De godkände den och tyckte att den var helt okej, okay, liksom barnvänlig ändå. Och det är liksom en partylåt som handlar om landsbygden, kan man väl säga. Ja, okej. Okay. Är du med på hans linje? Ja, du vill jag inte svara. Med han precis sa. Ja, okay. Ja, det är bra. Ni har ju verkat som artister under en längre tid. Hur hamnade ni i artisteriet? Hur kommer det sig? Ja, det är en jättebra fråga. Det var väl egentligen lite slump, lite nyfikenhet och... Ja, lite humor. Så här var det. Alltså, Elof hade en strålande hockeykarriär. Han var med i TV-pucklaget och allting. Och sen, han hade säkert spelat i NHL om det inte var för att jag kom in i bilden här. Och så här, kom, vi ska göra låta du och jag. Kom igen, det blir kul. Nu börjar vi dricka alkohol. Nu börjar vi göra såna här grejer. Ja. Så det, jag kan säga att det är mitt fel. Annars hade han gått långt i hockeyn, tror jag. Det tror jag också. Okej, det är så. Hur känner du inför det här då? Nej, men det, jag tycker att jag är nöjd med mitt val. Jag tycker det är väldigt roligt att hålla på med musik och skriva låtar och sånt där. Så att jag är jättenöjd. Ja, härligt. Förra året, 2022, 1 miljon spelningar på Spotify. Kan man ta in det? Hur känns det liksom? Ja, det är alltså 1 miljon unika liksom, ja. Lyssnare. Så där. Det känns ju mer med 5 000 här. Det är mer nervöst än liksom, att kolla på den siffran. Det blir bara en siffra typ. Ja, det går inte att ta in. Det går inte, nej jag förstår det. Melodifestivalen, åter tillbaka till där. Vad tror ni om era chanser i Mellon? Benny har ju faktiskt varit inne och kollat lite på bettingsidorna, vad vi har för odds. Det ser inte bra ut. Det ser inte bra ut. Men jag tror att vi har ganska bra chanser faktiskt. Och vi får ju hoppas att hemmafolket ställer upp och hjälper till och röstar och sådär. För att det är ju inte hemmaplan direkt i Mello för oss. Nej, det är Skandinavium också. Det är Frölundas hemmaborg. Så vi behöver allt stöd vi kan få. Självklart ska vi hjälpa er med det. Ni är ju här ikväll för att prata lite Mello förstås som vi har gjort och även kika lite hockey. Vad har ni för relation till hockey? Vi nämnde ju lite här. Men vad, du då? Men jag är väl sån där som går och kollar då och då på Örebro Hockey. Jag tycker det är kul att kolla på de här eventen för det händer mycket. Det är liksom det är eld och det blinkar och man lär sig snabbt om vad spelarna heter. Och, alltså det är ju ganska underhållande sport så sett. Så det är väl min relation. Jag går och kollar då och då. Och du är ju en jäkel på NHL på PlayStation också. Ja. Det går ett rykte. Jag ska inte säga vart det kommer ifrån. Men det går ett rykte om att en av er har skjutit sönder plexiglaset i gamla Toyota-hallen här. Ja, det är ju inte jag då. Det är inte du. Nej, men det stämmer bra där. Det har jag fått göra en gång. Du har gjort det? Ja, det var väldigt häftigt. Häftigt? Ja. Hur gick det till? Alltså, jag tror... Jag var inte så gammal och jag sköt ju inte så hårt. Jag tror att A-laget hade haft träning precis innan våran match. Så de hade nog mjukat till plexit lite. Men
ändå ett slagskott bak i plexit. Det bara exploderade. Så vi fick liksom gå in i omklädningsrummet och vänta liksom på att starta matchen. Blev du kungen i laget då? Det blev jag faktiskt. Okay. Det tyckte alla var jättekul. Ja, nice. Klart de tyckte det. Det återstår att se om vi får se några sönderskjutna plexiglas här ikväll. Resterande del av den här matchen. Jag säger stort tack för att ni kom hit och ett stort lycka till i Melodifestivalen. Tack så hemskt mycket. Elva och Benny.